Men den svenska travhästen då, som på plats två, hur gick det igenom? Biggest Dickus. Ja, det förstår jag inte. Det måste ju ha varit någon som hade en väldigt dålig dag på jobbet, satt och sov eller någonting. Biggest Dickus. Latin kanske, eller ja, whatever. Men det är fantastiskt kul, det piggar ju upp lite. Ja, absolut. Vad är ditt favoritnamn? Du, jag har några stycken. Min gamla kollega från OTV, Tony Ryttar, han är ju en mästare på att hitta på roliga namn. Ja, ni har ju ägt Hästen Hästen. Ja, vi har ju Hästen Hästen. Ja. Alltså den heter Hästen. Ja. Och det tycker jag är ett knallbra namn. Att ingen har kommit på det förut. Och det är, här kommer Hästen. Det är jättekul. Men han hittar även på Fluffer. Vet du vad en Fluffer är? Ja, jag vet ju. Eftersom jag har jobbat med Tony så vet jag ju vad en Fluffer är. Och det är inte, men det är de inte... på STC visste uppenbarligen inte vad det en Fluffer de inte. För då hade de inte släppt igenom det. Vi har så här... jag lottar vem av oss som ska få berätta vad en Fluffer är. Det vart Jessica. Nej. Ska jag visa? Ja. Nej. Ja. Nej, en Fluffer det är ju då alltså en tjej som... Johan, det här var taskigt. Under porrfilmsinspelningar hjälper till att hålla Biggus Dickus uppe, kan man säga. så att den fortfarande ska vara Biggus. Ja, och inte bli smål och slappus. Nej, precis. Slappus Dickus är ingenting som funkar i den branschen.